1356 står här. Undersök om någon, några av punkterna. A, 2, 3, B, 4, 4, 6 och negativ 2. Eller D, 4 och negativ 2 ligger på grafen till A. Vi kan börja med A. Här. A. Y är lika med 8 minus X. Så vi tittar på A nu då. Den A där som är 2, 3. Så vi sätter in Y är lika med 8 minus 2. Så har vi 6. Det går inte. Så A där. Nej. Så har vi B. Y är lika med 8 minus 4. Så har vi 4. Ja. Och sen C. Y är lika med 8 minus X. Fortfarande så är 6. Är lika med 2. Nej. Det ska vara negativ 2. Och D nu då. Det står det. Y är lika med 8 minus 4. Är lika med 2. 4. Nej. Som ni ser är det bara B som ligger. Det är bara den som ligger i på linjen. B nu då. Ska vi titta. Vi klarar det. En annan färg kanske. B. Så har vi Y är lika med en halv X plus 2. Så har vi A igen. Y är lika med en halv gånger 2 plus 2. Det måste vara 3. Därför 2 delat på A gånger en halv är 1 plus 2 är 3. Ja. Sen har vi B. Y är lika med en halv gånger 2. Nej, gånger 4. Förlåt. Plus 4 plus 2 är lika med. Så 2 plus 2 blir 4. Ja. Och sen C. Y är lika med en halv. Multiplicerar med 6 plus 2 är lika med. 3 plus 2 är 5. Nej. D. Har vi Y är lika med en halv. Multiplicerar med 4 plus 2 är lika med. 2 plus 2 är 4. Nej. Så svaret för B är bara A och B som går igenom linje. C nu då. Det är en annan färg. C. Y är lika med 3. Så linjen Y är lika med 3. Så det går igenom Y rakt igenom när Y är lika med 3. Så det betyder alla som har 3 i Y går den. Så det måste vara bara A då. A. Okay. Och D. Där vi en annan linje. Annan färg. D. Så har vi Y, X. Förlåt. X är lika med 4 betyder att den går igenom X i, rakt igenom. Så alla som har X som är 4, alltså B och D. B och D.